Idag är det öppet. Vad händer då? Idag är det? Idag är öppet. Det är torsdag idag och då är det öppet, ja. Och när är det vi öppnar då? 12 stämmer, ja. Då får man komma och hoppa. Så kan man fika om man vill. Ja. Och titta på grejerna. Så nu har vi gått. Har ni ser vägen, där har vi gått. Nerför backen, hela den där gatan där. Ja. Och så har vi kommit hit nu. Och beskåda. Ja.